Då så kör vi. Ska jag försöka förklara någonting som är egentligen ganska komplicerat på ett lite översiktligt sätt. Och förhoppningsvis begripligt sätt också, men det får du avgöra. Då kör vi. Hur en lag blir till. I det här fallet, i mitt exempel, börjar detta med att någon i regeringen får en idé. Det är nummer ett. Regeringen träffas regelbundet. Då slänger man ut sig idéer. Låt oss höja skatten. Låt oss sänka skatten. Låt oss förbjuda mopedkörning eller cigarettrökning eller någonting. Man går sedan vidare med att det tillsätts en utredning. Regeringen tillsätter en utredning för att få reda på ifall deras idé är en bra idé eller ifall de borde glömma den. Och då är det någon form av expert. Det kan vara en professor i någonting till exempel. Det kan också vara flera experter. Får någonstans mellan 6 månader och 2 år på sig att tala om ifall detta är en bra eller dålig idé. Vad man är expert i beror ju på vad det handlar om. Till exempel om detta skulle handla om så att förbjuda rökning vid busshållplatser exempelvis, så skulle vi kunna tänka oss att det är en läkare som är expert på luftrörsproblem eller lungor eller så, eller bara helt enkelt rökning. När utredningen är klar så är det så att resultatet skickas ut på remiss. Det går i praktiken till så att hela utredningen läggs på internet. Alla människor, och då menar jag alla, vem som helst, kan läsa utredningen, kan sedan skicka in synpunkter på den. Remissar handlar alltså om att man får lov att säga, folket får lov att säga om det här är en bra eller en dålig idé för en ny lag. Fast sen är det ofta så att det är stora företag och stora organisationer och myndigheter och så som skriver remissvar. Men egentligen kan det vara vem som helst. Det är väldigt många pensionärer som håller på att skicka en remissvar i tid och otid. Kan vi kanske vara ärliga med. Så då har vi haft en utredning. Vi har sedan haft en remiss som kanske har pågått i 3 månader, låt oss säga. Så vi börjar nu närma oss ett år här sedan någon fick idén. Och då skickas idén tillbaka med utredning och remissvar tillbaka till regeringen. Som nu ska bestämma sig för om de vill gå vidare med det här lagförslaget eller inte. I det här läget så är det många lagförslag som hamnar i ett arkiv någonstans bara. Att man kommer fram till att det här kommer vi inte att kunna gå vidare med. Till exempel fanns det för många år sedan ett förslag om att det skulle vara olagligt för alla människor i Sverige att cykla utan cykelhjälm. Och utredningen var positiv för den visade då på att det skulle bli x antal färre hjärnskakningar i landet. Medans remissvaren tydde ju då på att ingen i Sverige tänkte följa den här lagen. Och då la man den i arkivet så länge. Man plockade fram den en del år senare och sa att folk under 15 måste ha cykelhjälm. Så vet jag inte om de följer det, men så är det. Här ser vi de tre stegen då inom regeringen. Sedan kommer regeringen att skicka över lagförslaget till riksdagen. För det är riksdagen som stiftar lagarna. Det får inte regeringen lov att göra. De får lov att ha idéer och de får lov att utreda dem. Då kallas det för en proposition. Förkortas propp. Budgetproppen till exempel. Som handlar om vad staten ska lägga pengar på det kommande året. Men proposition, det är ett sånt där ord man behöver lära sig. För det används. Det används i nyhetssändningar och liknande. Proposition betyder förslag. Då hamnar förslaget i riksdagen. Riksdagen debatterar förslaget. Och sedan röstar man om förslaget. Sen är det på bilden nere till höger hur det går till. Man har knappar. Grön för ja, röd för nej, gul för blank, och sen vet jag inte vad resten är till för. Jag vill ha kaffe, kanske det står på en av dem. Jag vet inte, jag kan inte riktigt se härifrån. När riksdagen då eventuellt har röstat ja till ett lagförslag så skickas förslaget tillbaka till regeringen. För då är det så att regeringen ska verkställa förslaget. Och verkställa betyder alltså att regeringen har som arbetsuppgift att se till att de lagar som riksdagen har stiftat, att de fungerar i verkligheten.
Exempelvis om vi skulle haft en lag om cykelhjälm så är det ju så att regeringen ska då se till att Sveriges poliser blir informerade om att från och med nu är det förbjudet att cykla utan cykelhjälm. De ska också tala om hur höga böterna ska vara. De måste meddela domstolarna om någon ska ställas inför rätta för att man har cyklat utan cykelhjälm. Och så vidare och så vidare. Kanske så också att det måste komma upp skyltar, det måste göras någon form av informationsfilmer i tv, jag vet inte vad. Det hamnar, ja, till exempel om vi skulle höja hastigheten på motorvägen så är det ju inte så att det är statsministern som springer ut och skriver ner de gamla skyltarna och skriver upp nya. Från och med nu är här 130, säger Stefan Löfven, står där med skruvmejseln. Nej, utan då är det så att regeringen ger order till, i det fallet, Trafikverket, gissar jag. Som sedan skickar order neråt tills den når killarna i de orange overallerna som då åker ut och skriver upp skyltarna. Men det är regeringen som måste se till att det faktiskt fungerar. Så det åker tillbaka hit igen där det började. Och då ser hela processen ut sådär. Har du nu hunnit med att rita av det, tror jag. Annars så får du ju liksom gå tillbaka och se om detta här en gång till. Tills det inte är roligt längre. Se till att din teckning blir så här vacker. Tack.